Tack så mycket för att jag får komma hit och se alla dessa intressanta lyssnare. Och jag ska prata om för mig ett väldigt angeläget ämne, en av våra vanligaste folksjukdomar. Men jag vill också att när ni går hem idag så ska ni känna att det finns en positivitet. Vi har idag möjlighet att upptäcka sjukdomen tidigt och därmed ökar också vår förmåga att i framtiden kunna, om inte helt bota, men ändå kunna behandla på ett mycket framgångsrikt sätt. Så att det finns ljus i den här forskningen. Men några kanske frågar sig, vem är det som egentligen utvecklar Alzheimers sjukdom? Ja, här ser ni tre stycken porträtt. Vi har dels Madame Colmont som ni ser här längst till höger. Och ni har lite vänster för er blir det. Och ni har redan hört här att livet börjar vid 100. Och Madame Colmont, hon blev 122 och hon räknas som den äldsta kvinnan. Hon var från Syska. Och om ni tittar på bilden så kan man se här att hon har artros, hennes fingrar är lite svullna. Hon hade svårt att gå, hon hade svårt med hörseln, men hon hade ett perfekt minne. Och när de frågade henne, men Madame Colmont, hur kunde du bli så gammal? Hur kan du bli så gammal? Så svarade hon, jag har aldrig haft tråkigt. Och jag tror det är någonting som utmärker de flesta som vid höga ålder. Att en positivitet att se framåt. Naturligtvis nästa person i mitten här upplevde ju väldigt mycket. Och måste ju också ha upplevt väldigt mycket positivitet. Men också, kanske också ett hårt arbete och stress. Och det var ju presidenten Ronald Reagan som också utvecklade Alzheimer. Han utvecklade Alzheimer dock i hög ålder. Och sen längst höger för er så har ni då Frau Dieter, som var den första patient som läkaren Alva Alzheimer beskrev rörande, som hade en minnessjukdom. Och han beskrev det på en kongress i Würzburg 1906. Och det sägs att det var egentligen ingen som var intresserad av hans beskrivning. Man hade andra intressen och andra sjukdomar att lyssna. Man kunde inte förstå att det kunde bli så stor sjukdom. Och vi ska inte gå in på den här bilden i detalj, men den här visar alltså att demenssjukdomar, och det har ni säkert också hört här tidigare, det är en stor folksjukdom över hela världen. Vi ser en ökning. Det kommer att öka upp till 131 miljoner 2050 i världen. Och vi ser framför allt en ökning i Asien. Och det här är naturligtvis kostar väldigt mycket pengar. Vad som har hänt och som är väldigt intressant, det är också att vi nu kan diagnostisera och vi kan undersöka hjärnan hos den levande patienten. Ja, till och med långt innan man har minnesbesvär så kan man se förändringar i hjärnan. Och det här har gjort att vi har gått från enbart obduktion och undersökning av hjärnan efter döden till att kunna undersöka förändringar som åstadkommer en sån sjukdom som Alzheimers sjukdom väldigt tidigt. Och man kan ju säga att, jag brukar se det som så att när man ska undersöka hjärnan efter döden så är det som man är i nöcken. Därför att det har hänt så mycket och det är så lite som fungerar. Men om man undersöker hjärnan i ett väldigt tidigt skede så ser det ju helt annorlunda ut. Det kanske är en blomstrande äng och inte en öken. Så att det förändras. Och den här möjligheten har påverkat väldigt mycket både behandling och diagnostik. Det har nämnts tidigare här att vi har ungefär 150 000 patienter i Sverige med demenssjukdom. Och stor delen är Alzheimers sjukdom. Och jag vill också där understryka att vi har också en lika stor grupp som har diagnosen kognitiv svikt. Som kan vara ett förstadium till Alzheimers sjukdom. Och många känner säkert till symptomerna, just att det allra första är kanske då när minnesproblem. Vilken tid skulle vi träffas egentligen idag på Oscars? Det kommer också andra problem som mer tänkande abstrakt. Kanske också problem att hitta, framförallt på främmande platser.
och ibland också svårt att hitta ord. Det här är lite grann exempel på symptom. Man frågar sig naturligtvis, vad är det orsaken? Vad är det som åstadkommer den här sjukdomen? Och egentligen kan man säga att det är egentligen ingen idag som har det exakta svaret. Utan forskningen har för Alzheimers sjukdom har pågått ganska kort tid. Det tog ganska lång tid efter att Dr. Alf Alzheimer beskrev det första fallet 1906 som man verkligen började att fundera på den här sjukdomen. Och man kan säga att forskningen tog fart på 70-talet, så att det är en väldigt kort tid. Men vi vet att det finns faktorer som ökar risken och som bidrar, och den absolut vanligaste är åldrande. Ni har hört om livsstil redan här, och det finns genetik, en viss ärftlighet. Och det som har varit i fokus för Alzheimers sjukdom och orsaken under många år, ända sedan Alf Alzheimer beskrev det, det är vad han såg i mikroskopet när han undersökte hjärnan från frauditer. Han såg någonting, ett typ av protein som man kommer att kalla för amyloida plack. Och han ritade av dem här, han beskrev dem här. Och det har man också trott att det är det här bildandet av det här som kanske är det som är orsaken till sjukdomen. Så det intar en central funktion. Men man har också lärt sig idag att det finns en massa andra förändringar. Det finns också något som heter tau, eller neurofibrillära nystan, som också Alf Alzheimer skrev. Och de finns inne i nervcellerna. För det är ju så att minnet, det är ju en kommunikation mellan nervceller. Och egentligen när man får ett problem med minnet så är det nervcellerna som inte fungerar. Sen finns det inflammation, som man tror också är ett tidigt tecken på sjukdomen. Och som också kan vara ett försvar på. Och som slutet, det som sen händer här är ju minnet och signalsubstanserna. Det är den senaste delen av hela den här kaskaden. När det gäller minnesutredning så kan den ske på flera ställen, och vanligtvis i Sverige så är det husläkare som gör enkla minnestester, och man tar blodprover för att utesluta andra sjukdomar, och man röntgar hjärnan med vad vi kallar för datortomografi. Och det är att se utseendet på hjärnan och se om det är några delar av hjärnan som är förändrade. Om man inte kan ställa diagnosen på en vårdcentral så remitteras patienten till en specialistmottagning. Här i Stockholm har vi 11 stycken minnesmottagningar. Så här i Stockholm är det väldigt rikt tillgång på minnesmottagningar. Minnesmottagningarna, de gör mera noggranna tester, det vi kallar för neuropsykologiska tester. Det brukar ta ett par timmar, så det är en väldigt detaljerad kartläggning av minnesbesvären. Man kan också komplettera med en röntgen, en magnetkameröntgen, för att få en mer noggrann utseende och uppfattning om hjärnan. Och sen i Sverige så tar vi också prov från ryggvätskan. Likvor som det kan också kallas. Och det är ganska ovanligt. Vi tar alltså ett prov här från ryggvätskan. Och i de flesta gender så gör man inte det i den normala rutinen. Men det är någonting som ingår. Och varför vi gör det är därför att man kan faktiskt mäta då det här äggviteämnet amyloid. Och förvånansvärt så har vi väldigt höga halter normalt alla i ryggvätskan, det höga värden. Men om det skulle uppstå en ansamling av det här äggviteämnet i hjärnan, då sjunker värdet så att det blir ett lägre värde. Och sen är det ett par ämnen som heter tau och fosfotau som kan öka. Jag nämnde här att man idag kan undersöka hjärnan, och vad ni ser här är ett exempel på hur man med något som kallas för positronkamera. Det är en utrustning som är ungefär som en datortomografi. Skillnaden är att man sprutar in i blodbanan ett ämne och kan se hur det tas upp i hjärnan. Och vad ni ser här, det är resultat av att socker har sprutats in i ett armvecket här i en ben. Och socker följer då blodbanan upp till hjärnan, och hjärnan använder energi. Och man kan då se på hjärnan, tas det upp överallt, eller finns det vissa delar som inte fungerar så bra, så det är en sämre upptag.
Och den här bilden visar hur man kan använda den här typen av undersökning för att skilja upp olika demenssjukdomar. För det finns inte bara Alzheimer, det finns också flera andra som är lite mer ovanliga men är väldigt viktiga att skilja upp. Och det är till exempel pannlobsdemens. Och sen har vi något som kallas leverkroppssjuka eller leverbådedemens som är viktiga att upptäcka därför att den behandling vi idag svarar ganska bra. Och om ni tittar på bilderna längst ner här så ser ni att det finns en i färg, en grön-gul färg som visar att nervcellernas minskar funktioner olika i de här sjukdomarna. Så att vid pannlobsdemens så är det framförallt den främre delen av hjärnan, frontalloberna eller pannloberna som inte fungerar. Medan vid Alzheimer så är det framförallt tinnings- och gästloben. Och sen för den här leverbådedemensen så är det bak i nacken där vi har synbarken som det, man kan se en förändring. Så det här är ett sätt att skilja upp de här demenssjukdomarna vilket kan vara svårt annars med bara en klinisk undersökning. För att ni ska få en uppfattning ungefär när vi gör en minnesutredning på en specialistklinik som minnesmottagningen på Karolinska Huddinge där vi har dels ansvar för alla under 65 år så vi har en ganska ung patientkader, men vi har också patienter som är över 65 år boende i de södra delarna framförallt. Och ni ser i den här bilden att om vi tittar så vi får ungefär 500-700 remisser per år för minnesutredning. Och av dem så är det faktiskt inte någon majoritet som får diagnosen Alzheimers sjukdom. Ni ser det här i det röda fältet, det är ungefär en 20%. Utan en väldigt stor del, om vi tittar på den svarta under här, får diagnosen mild kognitiv störning. Eller mild kognitiv svikt som diagnosen heter. Och på engelska så kallar man det för mild cognitive impairment. Och därför brukar man benämna också MCI. Ni ser att det är nära 40%. Många av de här patienterna som sen följs upp, de kommer sen att utveckla Alzheimer. Och det är där vi idag har nya tekniker för undersökning för att väldigt tidigt kunna säga att vi tror att vissa av de här har förstadium till Alzheimer. Men sen finns det då ett antal demenssjukdomar som i procent är mindre. Och jag har nämnt pannlobsdemens som syns här, vaskulär demens som beror på proppar i hjärnan. Till exempel Lewy-body-demens jag också nämnt. Och sen finns det en väldigt intressant grupp som ni ser längst upp här som står subjektiv MCI. Det är de personer som söker som tycker att de har minnesbesvär men man hittar absolut ingenting. Vare sig i undersökningar, kliniska undersökningar eller blodprover eller röntgen av hjärnan. En del påstår att en del av dem där kanske senare kommer att utveckla demenssjukdom. Men det finns en grupp. Den är också viktig när man inte hittar någonting att förklara att dina besvär beror inte på en minnessjukdom. Och det är en viktig funktion vi har att särskilja. Jag nämnde tidigare att det är en verkligen komplex skeende i den här sjukdomen. Och ni ser i den här bilden några av de här komponenterna som är viktiga och som jag kommer att sen att åskådliggöra med bilder. Vi ser nervcellerna och vi ser något som heter astrocyter som är alltså inte nervceller utan stödceller. En form av inflammatoriska celler som ökar i mängd vid sjukdomar som Alzheimer. Och det finns också mikroglia som är liknande. Och så finns det här tau som finns inne i nervcellerna och amyloida placken som finns utanför nervcellerna. Det finns också amyloid inne i nervcellerna. Och vi tror kanske att det är det mest toxiska, det mest farliga. Men det kan vi inte studera, vi kan inte mäta det ännu. Den här bilden visar, jag visade tidigare hur man kunde skilja olika demenssjukdomar. Men den här visar mera vad som händer under sjukdomsprocessen med Alzheimer. Så det här är ett exempel på en patient som har genomgått tre undersökningar där vi har mätt nervcellsfunktionen med att mäta hjärnans upptag av socker, glukos. Den första som är längst för er till vänster, det är precis vid diagnosen.
Och om ni tittar bara på de nedre bilderna och tittar på den röda färgen och hjärnan, så är det en jämförelse med en grupp av friska individer. Och då kan ni se att när patienten får diagnosen här, och det här var en högutbildad person som ganska tidigt man kunde ställa diagnosen, då är det ganska få delar av hjärnan som har en röd färg. Men det finns klara förändringar i gästloben och tinningsloben som jag nämnde tidigare. Sen ser ni en mittenbild och längst till höger, och ni ser att den röda färgen ökar. Och i den som är längst till höger för er, då kan vi se att då är patienten på en nivå av minnesförmåga som ungefär är när man kanske behöver komma till ett boende, ett demensboende, därför att man har så pass stora problem. Och då ser ni också att i stort sett hela hjärnan är involverad. Det var nervcellsfunktionen. Då går jag till amyloida plack. Det här som jag sa som lagras in i hjärnan. Och den här bilden visar det här amyloida placken. Och det visar flera bilder. Och budskapet är att de här placken, de finns i hela hjärnan. Det finns några få ställen där de inte lagras in. Och det är lilla hjärnan. Och sen uppe här i längst upp på toppen här där vi har motoriska cortex, när vi rör armar och ben, det brukar inte heller påverkas. Vi gjorde i Sverige den första undersökningen och kunde visa att man kunde mäta det här amyloidet 2002. Och det var i samarbete med universitetet i Pittsburgh. Och det här har nu lett till att man kan använda det här för att tidigt diagnostisera Alzheimers sjukdom. Och det börjar komma in i mer praktisk klinisk användning. Men vi blev förvånade när första studierna gjordes att det var så mycket av den här placken. Och så tidigt, hjärnan fungerade bra, men ändå fanns den här placken. Och jag ska ge ett exempel här på hur betydelsefullt det här har varit. Och då är... kommer jag tillbaka till det som jag sa, mild kognitiv störning, MCI. Det är en stor grupp av patienter som får den diagnosen. Och det är väldigt viktigt att särskilja och säga vilka av dessa har stor risk att utveckla Alzheimer. Och då ser ni i den nedre raden här två stycken grupper, två stycken hjärnor. Den ena är väldigt gul och den andra är blå. Och den ena så står det converter, det vill säga det är patienter som har övergått till Alzheimer när de sedan har följts upp över ett par år. Och då kan man konstatera att de som övergår till Alzheimer, de har redan amyloid i hjärnan i stor omfattning. Och det kan vi se i form här av all den här gula färgen. Och de har ungefär lika mycket amyloid i hjärnan som en Alzheimer-patient som ni ser i den övre raden. Men ni ser också hur den friska individen ser ut längst till höger. Och den har inte alls det här gula, utan det lilla gula man ser här, det är bara en bindning till vad vi kallar för vit substans. Så den undre bilden med den patient med kognitiv svikt eller MCI som inte utvecklade Alzheimer, den ser ut precis som en frisk kontroll. Och det här är någonting som vi idag kan använda i den kliniska undersökningen och särskilja och säga att här finns det någon som med stor sannolikhet kommer att utveckla Alzheimers sjukdom vid tidiga minnesbesvär. Jag nämnde det här tau som finns inne i nervcellerna. Och det beskrevs redan av all och Alzheimer. Det kan vi också mäta idag. Det har vi bara kunnat mäta nu under ett par år. Och det är ett väldigt intensivt forskningsaktivitet på ett flertal ställen i världen rörande detta. Och det finns en skillnad med tau. Tau är någonting som inte alls breder ut sig i hjärnan på samma sätt som de här placken, amyloida placken. Och det korrelerar mer med minnesfunktionen. Så att när man får mer besvär av minnesproblem så ökar också tau. Och det är mer lokaliserat. Och ni kan se det i färgen här, att den gula färgen finns här bara på ett par ställen, framförallt i tinningsloben. Och sen kan det börja också i den främre delen av hjärnan, medan amyloiden är hela. Och ni kan också se här skillnaden. Här är bara tinningsloben som visas. Och då ser vi en frisk individ och vi ser en med lindrig kognitiv svikt, och sen ser vi en Alzheimer-patient, och det är mera gult här hos Alzheimer-patienter. Men jag nämnde också att det finns inflammation, och när vi hade lyckats se den här amyloida placken, vi kunde mäta det hos patienter,
så såg jag, tittade på de bilder som fanns från obduktion av patienter där man såg de här placken. Det bruna här är från, precis som Allo Alzheimer såg det i mikroskopet, det är de här med lilla placken. Men man ser någonting bredvid som ser ut som spindelnät. Och det är det som vi kallar för astrocyter. Och jag tänkte så här att det där borde vi också kunna försöka mäta hos den levande patienten. Och då fanns det viss erfarenhet att ha studerat där vid andra sjukdomar som epilepsi, vid muskelsjukdom ALS. Att man hade använt ett ämne som används för Parkinson som binder sig till ett enzym som heter monoaminoxidas som finns i astrocyter. Så det här tillverkades och de här PET-kameran den behöver ha en viss form av vad vi kallar för isotoper, kortlivade isotoper. Det är en typ av radioaktivt ämne som sönderfaller på en 25 minuter. Och det här indicerar man och då kan kameran mäta det här. Så vi kunde också då mäta de här astrocyterna. Och jag kommer tillbaka, ni ser en liten bild här på kanten här. Men jag kommer tillbaka till att visa just hur vi har sett det här väldigt tidigt. Och innan dess så vill jag bara kort nämna, för jag tror ingen har pratat om det, om det genetiska, att det finns mutationer när det gäller Alzheimers sjukdom. Och det finns ett flertal. När man började forska så inriktade man sig på kromosom 21. Därför att man visste att även personer med Down syndrom utvecklade en demenssjukdom. Man hittade flera genetiska förändringar på den gen som just bildar amyloid och som finns på kromosom 21. Och sen har man också sett förändringar på kromosom 14. Och det finns också en vad vi kallar för sårbarhetsgen 19. I Sverige har vi mindre än ett tiotal familjer som bär på de här mutationerna. En del av dem har en familjeträd bakåt av flera hundra år. Och de här medlemmarna av de här familjerna, de ställer upp för undersökningar. Det är inget stort antal, men vi kan säga att vi har kanske studerat ett 50-tal personer där som befinner sig i åldrarna mellan 30 och en 75 år. Och där de har med den här typen av mutation 50% risk att utveckla sjukdomen. De är vana i familjen att föräldrar, mostrar, fastrar utvecklar Alzheimers sjukdom. Och jag ska visa ett par bilder från de här undersökningarna. Och den första bilden den visar två stycken individer. En person, de här båda bär på en mutation för sjukdomen. Så innebär att bär man på mutationen så utvecklar man också sjukdomen. De svenska familjerna som har de här genetiska förändringarna, de utvecklar vanligtvis sjukdomen ungefär i åldrarna 53-56 år. Så det är ganska sent i livet. Det finns andra på andra ställen i världen där man utvecklar betydligt tidigare. Vad den här bilden visar är igen det här amyloida placken. Och det visar hos en som inte har några symptom alls, som befinner sig långt före förväntad debut av sjukdomen. Och så visar den till höger här en som redan har symptom på sjukdom. Och ni ser att det här amyloidet är mycket mera, det är mycket rödare hos den som har symptom. Sen så ser vi de här astrocyterna som jag pratar om. Men där ser vi det omvända. Där ser vi mera gult hos den som inte har några symptom och mindre hos den som redan har utvecklat sjukdomen och har Alzheimer. Och sen längst ner så ser vi just glukosmetabolismen eller det här upptaget av socker som också är mer uttalat när man har sjukdomen. Så att det här visar att när det gäller de här inflammatoriska förändringarna så är de störst och mest väldigt, väldigt tidigt. Och för att illustrera det ännu mera, jag vet inte om det syns, det kanske det inte gör på den här bilden även om den är svart. Så vill den visa olika individer från 30 år före förväntad debut av sjukdomen eller symptom av sjukdomen upp till symptom av sjukdomen. Och vad den visar är att överst så ser vi igen de här amyloida placken och det blir rödare och rödare och mer rött ju mer man närmar sig att man får klara symptom. Men de här astrocyterna, det är mera rött i början. Så vi kan, och sen så minskar det mot debutet av tydliga minnesproblem. Så vi kan se den här ökade astrocytosen, som vi kallar det, ökade mängden astrocyter 20 år innan förväntad
debut av tydliga minnesbesvär. Och det här naturligtvis också visar att de är viktiga, och det pågår här alltså naturligtvis forskning att förstå, och man kanske också kan behandla på detta sätt via dem. Jag tänkte avsluta att nämna lite grann också om behandling. Och dels så är det naturligtvis en framtid, så vill man behandla innan några symptom alls finns. Och jag antar att Mia Kivepelto pratade ju just om olika livsstilar och sånt som vi pratar om. Alltså väldigt en risk. Men annars är det ju när det gäller att man har vissa symptom, man har vissa minnesbesvär och den kognitiva svikt och mer att man har ytterligare problem, så att man har vad man kallar för demens. Och i båda fallen här så kan man alltså mäta olika förändringar i ryggvätska och i hjärnan. Den läkemedel som vi har idag, de kallas för kolinesteroshämmare. Det är en grupp, och man kan konstatera att de har funnits väldigt länge, och det har inte hänt så mycket i utvecklingen. Utan vi har några stycken, och tre stycken, och vi anser att de ska användas. Och det finns också ytterligare ett läkemedel som heter memantin, som man lägger till när man har ätit de här kolinesteroshämmarna under några år. Och naturligtvis så hoppas vi att det kommer en ny generation som är mera påverkar sjukdomsförloppet och kan fördröja och kanske stoppa. Det här kan vi hålla funktionen uppe under en viss tid. När man har utvecklat nya läkemedel så har läkemedelsföretagen satsat väldigt mycket pengar. Och det har varit en stor inriktning på, och det har ni säkert också kanske läst i tidningarna, på vaccination. Det vill säga, man har tänkt sig att antingen så ska man tillföra en liten bit av det här äggviteämnet, och så bildar man antikroppar i kroppen. Eller så tillför man en antikropp mot amyloidet. Och det här ska då binda sig till amyloidet, och amyloiden ska minska i hjärnan. Det är principen. Det är det man kallar för passiv vaccination eller aktiv vaccination, precis som alla andra vaccineringar. Tyvärr så har många av de här vaccinationerna utförts på patienter som har haft väldigt tydliga minnesbesvär. Och det har rapporterats de senaste åren över 4 000 patienter i världen där behandlingen inte har varit positiv. Man har inte sett de här. Man har förväntat sig att de ska få mindre besvär med minnet, om man ska se förändringar. Man har sett, eller man ska se förbättringar ska jag säga. Man har sett att det här amyloida placken har minskat i vissa studier, men det har inte varit konsistent. Nu finns förhoppningarna, och det är stora förhoppningar, att det finns en sån där antikropp som är lovande. Och den är utvecklad i Schweiz. Och strax före jul så publicerade man, och ni kan se första sidan här på en av de mest framstående vetenskapliga tidskrifterna Nature, som visade just i en, och den är ganska liten den här studien, med 160 patienter där som har fått olika doser av de här antikropparna. Och man ser att det här amyloida placken minskar. Så att ni ser dels de till vänster här hjärne där man inte har fått den här antikroppen. Och sen så har vi till höger där man har fått antikroppen under ett år i olika doser. Och ni ser att den mera blå färg, alltså amyloiden, har minskat. Och man har också sagt att man tycker att man ser vissa positiva effekter på minnesförmågan, att det inte har blivit så förväntat sämre som man har tänkt. Så det här är väldigt positivt, och alla väntar nu. Nu kommer det ta något år, men det här kan vara en öppning till en ny och ny utveckling. Och en annan också typ av behandling som jag vill avsluta med, det är från USA. Amerikanerna är ju mera, de är järvare än vad vi är här i Europa. Så att när de här vaccinationerna var lite negativa, då sa de att ja, men då går vi till friska individer. Vi ska börja med en helt annan ända. Så att det finns en studie som heter A4-studien. Och den innebär att man på 1000 stycken friska äldre som inte har några minnesproblem alls, som är över 65 år, så erbjuder man
dem att göra en, som jag nämnde tidigare, PET-undersökning och mäta om det finns amyloid i hjärnan. Och har de, visar de att de har amyloid i hjärnan, så, fast de har normalt minne, de har inga problem med minnet, så säger man till dem att vi erbjuder dig att få den här vaccinationen. Och man håller på med den här studien och man tänker sig då att om man sätter igång med vaccinationen innan man har någon minnesproblem, så ska man få en, ska man förhindra att man utvecklar Alzheimers sjukdom. Och det här kommer man hålla på i 5 år och följa upp, och vi får se vad som händer. Man provar också på familjer som bär på mutationen, och de här olika mutationerna erbjuder också där personer som är väldigt tidigt i och långt innan de har utvecklat en minnesbesvär. Så jag vill sluta med den här bilden och konkludera och säga att vi är en forskningen kring Alzheimers sjukdom har varit väldigt framgångsrik. Vi kan upptäcka sjukdomen tidigt och tidigare och tidigare, och vi försöker nu förstå alla de här processerna, och det är inte enkelt. Och det kanske också är en del av att den här typen av sjukdomar har betraktats. Ja, man har sagt att det här är, det är, när man blir gammal så blir man allmänt glömsk, och sen blir man, ja, det är något naturligt åldrande och så vidare. Och vi vill lyfta upp det här och säga att det här är faktiskt en av våra folksjukdomar, men det är också en väldigt komplicerad sjukdom som kräver insatser från sjukvården och resurser. Och på då sätt så kommer vi också kunna behandla det här mycket mer effektivt i framtiden. Och jag skulle avsluta och säga att jag är väldigt tacksam för att Hjärnfonden har stött vår forskning, min forskningsgrupp på Karolinska institutet. Tack. Varsågod. Tackar. Och glad påsk. Glad påsk. Ja, det var mycket att ta in det där. Framtiden pratade du och jag om lite i telefon. Varför är det så viktigt att ge hopp, och varför är det viktigt? Du var inne och nosade på det, att upptäcka Alzheimer tidigt. Ja, alltså det är ju inte så att man vaknar ju inte en morgon och har Alzheimers sjukdom. Utan det är ju många som märker att de har minnesbesvär. Personligen så tror jag att det är... den som får besvärna som märker det först. Även om kanske är man då på något sätt kanske förringar och inte vill erkänna det. Men det är också många som söker, och vi ser det på vår minnesmottagning. Det är många som kommer och säger att de tycker att de har minnesbesvär. Är man fortfarande i arbete och arbetsför, så märks det naturligtvis väldigt tydligt i ett stressigt arbete. Men idag också, när man efter pensioneringen, så har man väldigt stora krav på att allting ska fungera. Och därför så också erfarenheten att ju tidigare man kan ge ett besked vad det beror på. Och som jag sa, det är också viktigt här, och det är därför vi också försöker använda nya moderna tekniker. Att vi vill också urskilja här att all glömska är inte en minnessjukdom. Utan det finns flera olika svar, och det är väldigt viktigt att få beskedet att det här är inte någon början till någon minnessjukdom. Utan det här finns andra orsaker, och på så sätt så kan man utreda. Ge ett exempel som jag bara fick exempel i veckan här. Med till exempel smärtstillande läkemedel. Man får besvär, väldigt starka ryggsmärtor till exempel. Och man får det olika läkemedel. Och sen så börjar man tycka att minnet är besvärligt. Och där ska man också veta att det där kan man finnas en orsak. Det behöver inte vara början till en minnessjukdom. Man ska inte börja med det värsta jämt inte. Det kan vara en mycket enklare förklaring. Absolut. Ja. Men ibland så krävs det utredning. Agneta, jag undrar om en sak som jag har hört också. Forskarna pekar på att det finns ett samband mellan munhygienen och Alzheimers sjukdom. Vad säger du om det? Ja, det här med tandborstning och sånt där har vi undrat lite grann. Det är klart, om det hänvisar till att man inte är lika noggrann, det kan vara svårt. Man vet aldrig vad som kommer hända där i alla fall. Man kanske får nya idéer framöver. Vad tror du? Ja, det finns ju idéer att till exempel Alzheimer skulle vara en orsak av en banal infektion och skulle komma via näsan. Det har ju varit mycket spekulationer om detta. Finns inte egentligen något bevis för det. Men... Lite kort också. Många hoppas på en medicin som ska bota. Ja. Tror att vi inom vår livstid får se det?
Ja, absolut. Jag menar det som jag har berättat här. Alltså, vi räknar med att är det framgångsrikt så kommer ett läkemedel att finnas inom ett par år. Och det har redan förts diskussioner, alltså Läkemedelsverket i Sverige har tagit upp frågan, vad händer om det kommer ett läkemedel? Kanske det är så att kommer det något läkemedel till en början så kanske det inte är något som alla kan få. Jag tror ju personligen att det behövs flera olika läkemedel, för att det här är en sjukdom som kan drabba någon som är 9500, men det kan också drabba någon som är 52. Och man är väldigt olika alltså det behövs, jag tror det finns olika, behövs olika läkemedel. Mm. Det är spännande att följa framtiden i alla fall. Vi får se vad som händer. Ja, Agneta, tack så hemskt mycket. Ge en applåd. Tack.